See, look at me. I'm trying to find my way. It all went wrong. I'm breaking and for so long. No illusion that this tragedy won't hurt me more. No, I won't sacrifice my dreams again. 'Cause when I breathe, let the wind and change make it better. Give me faith again when heaven's on fire. Let me breathe. I need to find my way. That's all I have to do. Just breathe. Ja, det där var en låt som heter Breathe som jag har skrivit. Och handlar väl om att i all skit försök att andas så ska det nog ordna upp sig. Och tyvärr gör det inte det för alla barn. Men då är det väl tur att vi finns där då och stöttar dem. Ja. Vill ni se mer av den här sången också så kolla på Bingolotto den 22 november. För då kommer jag sjunga den där. Ja, det var en liten sidospår. Men nu är det viktigt det ni ska göra. Jag hoppas ni har ett trevligt snack.